god morgon ifrån dag 2 i nio. Klockan är 9 och jag fixar mig, jag lockar mitt hår. Och jag har... Ja, den här måste jag ta foto med också, eller mamma vill det och jag vill också det. Och ja, det här är en väldigt så här, cool miljö, så att det kommer funka bra. Men mamma, vad fan. Men vi ska gå och käka någonstans. Frukost, vi vänner vart. Sen ska vi åka till, jag vänner, vi ska, jag vet inte ens, jag har inte frågat. Men ja, så här ser det ut idag, trafiken är egentligen den. Ni som vanligt tutar hela tiden. Jag har tagit lite bilder nu på morgonen, jag har på mig en polotröja. Och vita botkant, ah, jävlar nu ramlar jag. Och ett glittrigt skärp. Så att då drar vi mot ett frukostställe. Nej. Men det var ett av dem. Men vi där var ju helvete. Idag måste jag köpa en plånbok för jag hittade fan ingen igår. Men du köpte? Nej, jag vet. Eller nej, det har jag inte. Och när vi äter frukost med Amanda så ska vi kolla, eller vi ska kolla vad alla vill göra typ, när vi är här. Jag och Amanda vill till Ulta och Target. Ja. Nej, Target menar jag. Vill också till. Nu har vi suttit oss och väntat på mat. Kan du skicka hit den där tavlan eller vad det är? Man fick sån här. 21. Så vi ska vänta på maten så kommer de upp med den. 09:44 och det är free wifi. Jag beställde en hot cake och så fick man syra. Och så fick jag bagel med jävla ost på. Och sen ska jag få cream cheese. Men den var ju slut. Kul. Kommer jag whipped butter istället. Nu har jag lagt på syra. Och så beställer jag också en smoothie med banan och jordgubb. Så ja. Nu hugger vi in här. Ja. Nu har vi käkat upp. Och jag vill ha en smoothie. Alltså jag blir så jävla kall av att dricka smoothies. Nej, den är kall. Det regnar och jag har glasögon. Vi har skrivit ner vad alla vill göra på den här. Mitt hår är kaos nu, men ja. Vi ska emot Central Park. Och sen göra någonting. Jag vet inte ens, de har bara sagt att vi ska emot Central Park. Jag skriver upp Ulta, Sephora, Zara och Target. Ja, och någon grej där de spelar in Gossip Girl, jag vet inte. Eller de har gjort det hela New York, men någon sån här Upper West, någonting street, jag vet inte. Jag har inte ens kollat på Gossip Girl. Men de andra sa att det var fint där, så jag chansar. Nu är vi inne vid en godisbutik och jag har köpt Nerds. Jag har redan smakat de här, men de är skitgoda. Yay. Och sen Pop Rocks i tre olika smaker. Amanda, akta. Aha, sorry. En grape står det bara. Mm-hmm. Det är vindruva, va? En vattenmelon och en sur äpple. Och det här är en klubba. Det här är bara så här surpulver som smattrar i munnen. Smattrar den som aldrig får. Snödde vi när vi köpte den här i Gotland. Så den här går sur. Så jävla älskar. Ja. Det är världens största. World's largest. Ja, gummibjörn. Och sen här har vi lösgodis som vi redan har köpt lite av. Och så här köpte jag mixen hur mycket det finns. Alltså det är helt sick. Amanda, vad har du köpt? Tuggummi med koffein i. Ja, alltså vad smakar den då? Frukt. Alltså det är lite fruktsmak, men man känner att det är lite... Alltså det smakar koffein. Mamma har ju köpt såna här koffeingrejer till mig hemma. Alltså skumma saker som kola och sånt. Och det är samma smak för dem. Hur mycket från 0 till 5? Tre om de funkar. Två om de inte funkar. Ja, okej, ja. Här lär vi... Och alltså ser ni på det här? Vad heter det stället? Alltså vi är vid Central Park. Men vad heter det här? Nu ska vi gå in mot Central Park. Amanda, gör en grej! Nej. Nej, vi måste säga det. Nu kör vi! Gör om. Häng nu, nej! Nu häng med! Nej! Häng med! Nej, nu! Häng med bara. Häng med! Nu har vi köpt någonting. Det är något olika, det finns peanuts, cashew, almonds och coconut. Och vi hoppas att vi tog rätt. Eller, om jag hade det va? Vänta, testa. Jo, det är det. Eller? Kolla, vi beställde nyss. Och nu ska Bella beställa igen. Jag köpte min ängel, det är bra. Ungefär så här låter det i New York. Lite hela tiden. Och kolla, ser ni Amanda? Visst, hon ser ut som den där dalmatinkvinnan. Dalmatin, paraply och röd kappa. Nej! Jo. Häng med!
Ja. Amanda har en jävla äcklig tuggummi som hon testade. Funkade det då? Jag vet inte. Fan vad äckligt att få spyr. Och vi får... vi får samma hur vi ska äta. Jag har hand. Jo! Sluta fan vad äcklig. Jag ska ha som Alvedon och det här. Mitt huvud är så jävla ont. Och jag tog några bröd innan. Tonfisk, mildost, sallad, gurka. Och så en white cheese macadamia kaka. Och Sprite. Som jag och Amanda delar på. Så beställer mamma och pappa nu. Häng med! Var är vi någonstans? Rockefeller Center. Ja, jag är Rockefeller Center. Det är lite filmaktigt här. Ja, verkligen. Oh my god, det är så sant. Det är massa flaggor, men vi hittar inte Sverigeflaggan för den finns inte. Vad bra. Älskar Sverige. Jo, är det där Sverigeflaggan? Oh my god, jag hittade den! Nej, den är här! Eller? Där bakom? Yeah. Woohoo! Sweden, Sweden! Hittar ni kaffe? Amanda, vad fan gör du? Vad tog du för kaffe då? Jag tog en french vanilla. Så hällde jag i cream i den här. Och så hällde jag i mjölkcream. Och så lite socker. Och det blev perfekt. Super. Vian, vad tog du då för kaffe? Mjölkkaffe. Aha, okej. Okay. Jag tog en Red Bull. För att jag är skittrött och jag är koffeinberoende. Och det är de här också. Eller inte hon. Hon, jag, är pappa det? Ja, Amanda, pappa, jag och mamma är koffeinberoende. Ja, ja okej. Okay. Alltså de här, man är ju det egentligen, tror jag. Eller jag vet inte, okej, fråga till mig. Och alltså min jävla wifi, det fan suger balle. Alltid! Nej, du är så jävla. Jag är Hej! Och det var så syrligt. Jag är en liten fjärilsvar som ligger på. Nej, men kör nu, 1, 2, 3. Jag är... Amanda! Amanda, vad seriöst! Jag är en liten fjärilsar som legat och... Jag har en stor snorsning. Nej. That's what she said. Hallå? Va? Vadå? Hey. Yeah. Nu är vi Macy's och det är så här jättestort varuhus. Ah, det är så här world largest någonting. Och vi får se om det är stort eller om det bara är bullshit. För att alltså, jag för mig att det typ inte är här världens största är. Men vi får se. Det har blivit mörkt nu och vi har varit på Macy's eller vad heter, men jag och Manny gick runt. För det var tjej som kom fram och bara, jag vill gå på en make-up-lektion, ni kan få, när man får produkter från Anastasia, Too Faced och vad fan det var. Så vi bara, ja jättebra, jättekul, för då får man lära sig liksom make-up. Alltså det, de lektioner kostar egentligen, men vi går gratis. Så fick man smink plus information och typ lektioner. Hur man bör sminka sig, vad fan vad det här låter. Och jag och Amanda är själva nu, för mamma och pappa Elvira blev irriterade på att det tog så lång tid. Men vi drar dit nu. Så vi ska till Madison Stew Garden eller vad det är. Vad heter det? Madison Stew Garden. Nej, nu vet jag att jag var helt i boxhållet. Nej, det heter inte alls. Vad heter det då? Madison. Nej, Madison Square Garden är där borta. Det här är Street någonting. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Okej, någonting. Det är där den kändes gatan. Ja, och det här ser ut alltså så jävla sjukt. Ja, så där låter det överallt här, men ja, det är vi vana med. I Stockholm man bara, men chilla när en tutar. Här är det 5 samtidigt. Okej, okay, försök ta en bild nu då. Nej, nu bara för det. Eller som lön måste du stå här. Sjunga högt, dagmask. Eller jag säger, den här pup-grejen. Högt. Jag är en liten fjärilslös som legat på Kolla, hallå, där är fjällräven. Sweden, Sweden. Älskar det. Vi var vid Madison. Någonting. Och det var en hockeyarena, alltså hockeygrej som är skitkänd. Och nu skulle vi till, vad heter det pappa? Times Square. Times Square. Och det är en av de kändaste gatorna i världen. Så där ska vi fota. Jäklar, hej Molina. Hur går det med dig då puppan? Bam, bam. Jag är en fjärilslarv. Ja, jag menar.
Här har vi en, man ser ju typ inte för att det är väldigt mörkt här, som man har fotat om ni undrar vad som blixtrar. Och här är andra sidan. Vi har tagit massa foton, jag ska ta 100 mjöl till. Alltså min kamera ska spräckas. För att jag har tagit så många. Det är väldigt blandad stad om man kollar på beteenden. Alltså vissa är så jävla bitcha. Vissa är skitsnälla. Sluta bara ta en post på när vi, när jag har min kamera. Ja okej, okay, men vi har, jag ska bara förklara här först. Det var såhär, vissa bara, de säger dess hej i kassan liksom. De bara, 10.59. Sen han, jag gick förbi en kille nyss, han bara, oh, you have nice eyes and eyebrows. Jag bara, thanks. Alltså det är såhär, i Stockholm är alla bara vanliga och bara, hej. Nej, ingen säger dess hej. Alla bara, här är så jävla blandade människor som lever. Och det ger mig en väldigt bra känsla. Vad sa han? Nej, inget, jag vet inte. Kan du ta på mig? Vill ni tjejer bli fulla och göra någonting dåligt ikväll? Ja. Eller göra några dåliga val? Ja. Kom då. Ja, nu ska vi till tunnelbanan. Det här har vi gått in på nu. Det är en restaurang som heter en Johnny Rockets. Och det är ett 50-tal om ni kollar här bak. Så jävla coolt. Så de går ut såhär 50-talskläder. Eller ja, jag menar. Såhär fluga och vitt och sånt där. Ja, ni vet. Och Amanda tog burgare. Alla tog burgare. Vi tog barn med burgare. Oj. Det är svampar i mina burgare. Svampar? Ja, det är inte svampar. Ja, dumt. En Sprite och Gun. Burgare, den heter, jag sa The Original, men jag vet inte om man säger så. Den här, mitt öga åkte ner lite, men det var en gubbe. Alla hade gubbar. Okej, okay, mamma har förstört sin. Pappa har inte förstört sin. Amanda har verkligen förstört sin. Här ser ni, går man ut här. Och vi bor skitnära, det är bara över ett ögonställe. Två övergångsställen. Två! Och sen är vi vid vårt hotellrum. Fjärde slag! Vi kom precis in på hotellrummet och vi ska ta bort smink, borsta tänderna, byta om och lägga oss i sängen. Jag är rebell. För du är? Rebell. Vad är det? En fjärde slag. Så nu säger jag godnatt här. Vi ses imorgon igen. Puss och kram. Så vad skiter nu med? Ja, fjärilslarv ju. Nej, nu måste vi ta en legit fjärilslarv. Kör! Lägg så där och kör! Jag är fjärilslarv som legat upp. Nej, du måste göra utan att skratta. Ja. Jag måste lägga brytet först. Och så kör du inte speed up på det. Speed up, 1, 2, 3. Jag är en liten fjärilslarv som legat och förpuppat mig. Åh, oh, värsta.